från Norvik, från själva Norvik. Jag jobbar i Securitas. Jävligt stolt att jobba med i Securitas. Vi från Norvik, vi lyger aldrig, vi lyger aldrig. Overdriv aldrig heller, aldrig. Det kan vara det att jag jobbar i Securitas. Men jag har också sökt på politiskolan. 8 gånger. Det är för fan korrupt, hela helvetes politiskolan. När man ändelig kommer in på uppdragspröver så kommer den fan med en massa pröver. Ska man plötsligt både kunna läsa och skriva, inte sant? Det gick ju till helvete. Okej, jag verkar mig så vitt på urinpröven. Jag har inte så förbannat lust att bli politi heller. Det var det att jag är så jävligt glad i vapen. Får jag fan inte vapen i Securitas? Men morsan, morsan hjälpa, morsan hjälpa. Fattar fan inte om du törr och flyre. Har du någon gång fått ett dammstryck igen över käften? Däven är ju runt. Kan tänka dig det svir gott bäst att pissa in kontakten. Vad tror du det här är för något? Ser ut som en helt vanlig fältspad, inte sant? Jag kallar det för en urisusmaskin. Det är väl det råd bästa mocken av det var. Jag är helt i Norvik. Skicklig helt i Norvik. Är det någonting som går gott så ringer de till honom. Kliff Arne, inte sant? En gång var det fel på den förbannade Ankenäsbrua, inte sant? Kan det inte det? Kliff Arne, kom ut till Ankenäs. Fix brua. Och den brua där, den är fan över 1000 meter hög, inte sant? Cirka. Och det skulle jag klartra upp på, fast det var ju en helt upp på toppen, inte sant? Klartra med ena hållet, inte sant? Vart du i andra? Rätt upp, 1200 meter. Och skulle börja jobba, fast det var ju. Kom det en helvete svärveps, inte sant, sån här? Kom och skulle börja sticka på mig. Där var den pissat här med strykjärnet. Jag kan lova dock att det vepsen har ramlat rätt ner. Men det var flera ting som ramlade rätt ner. Jag kunde inte släppa i verktyget, inte sant? Vad skedde? Jo, jag ramlade rätt ner, 1400 meter. Vad som bergade mig? Det ska jag berätta också. Det som bergade mig var det att det är en gammal tunne. Tog en dubbel tunnip, så kan fan det heter på tunne. Men det är ganska kändligt att falla så långt, det kan jag lova dock. Så fastade jag på par boltar medan jag ramlade, inte sant? Började tjäna mig. Så kom jag ner, fick jag tåka den järnbarnekinnan där. Lade oss lik, inte sant? Så hånga tåka i kinnan. Så tänkte jag, Kliff Arne, din lille helt jävel. Du är fånga berga, tänkte jag. Hörde en satans lyd, vet du. Kom det få mig godstånd? Med flera tusen vagnar. Rätt mot nävan mina. Och det som bergade mig var ju självföljlig det, att jag kan ju allt om godståg. Jag vet ju, när jag åkte i avstånd på julan, inte sånt sån här. Så tåget kom så gjorde bara slik mellan julan, inte sant? Så hang jag sån, så tänkte på den filmen jag sett där när Kliff hänger. Men det var ganska kedligt att hänga sån, inte sant? Sån här, länge. Det var trots av flera tusen vagnar. Så hang sån en stund och så rullade jag med rök och kosade mig lite. Så hörde jag plötsligt en helvetes lyd igen. Så den forma djävulen häktar på en svensk godsvagn. Det kunde ju fan inte knocka om. Så jag måtte slippa tak igen. Och ramlade ner för mig ett par 3000 meter rätt ner. Händigtvis ramlade rätt ombord i en godsbåt. Jag lade oss lik, inte sant? Så. Kom kaptenen bak och säger, hur i helvete kom du ifrån?